Ja, då är det dags att testa en ny design på Nocco och testa att dricka det igen. Jag brukar alltid testa den här Nocco en sån här design för jag tycker det är lite roligt. Jag undrar säkert folk, varför gör du en till Nocco-video på samma smak? Jo, för att jag vill göra och det är valfritt. För nu har Mango aldrig fått en ny design. Och vi ska testa en ny design för jag tyckte ju senast gången jag testade Mango, det var Mango del Sol. Och då såg den ut så här. Det här var den gamla. Deras gamla burk. Den var ju mycket snyggare och nu ser den ut så lite tråkig, men jag får fan lite tropisk. Så ja, alla de här ljusblå burkarna är mycket snyggare tillsammans. Ställer man alla de här ljusblå burkarna ihop, då är de snyggare. Bara för en så här så är det inte så snyggt. Men ställer man alla de här ljusblå burkarna ihop, då är det fint. Så då ska jag testa. Förr hette det ju Mango, Nocco Mango del Sol Summer Edition. Nu heter den bara Mango så. Jag hoppas inte de har försämrat den, för varje gång de har gjort en ny design så tycker jag att de har fått en ny förändring på smaken också. Nu ska vi se om det känns så på den nya. Nu ska vi testa en ny design på Nocco igen. Nu ska vi testa en ny, alltså inte ny smak, men ja. Nu kör vi. Oh, ni ser att Nocco-texten har verkligen blivit större. För förr såg det ut så här lite, var det ju så litet. Och då står det No Carbs Company, ser ni? Och här står det inte No Carbs Company, så jag vet inte om det är någon ny grej de håller på. Jag tycker att alla bara blir just bra. Då kör vi. Ah, love it. Love it ljud. Jag tycker att alla har den här ljusblå öppnaren. Jag tycker att burken gjorde den snygg, men jag tycker inte den är lika snygg som deras gamla Mango del Sol. Förr hette den Nocco Mango del Sol Summer Edition, eller Nocco Summer Edition Mango del Sol. Eller vad man nu säger, det spelar ingen roll. Eller Del Sol Mango Summer Edition Nocco. Eller Summer Edition Mango Nocco Del Sol. Det är vad man själv vill välja. Så kör vi. Nu ska vi dofta på en, ta en doft först. Oh. Det är ju precis så här det ska dofta. Då. Jag har lite problem med mina näsborrar också, eller mina polyper, så att det är lite svårt att känna doft. Men första doften man tar då känner jag då. Ja, men då testar vi Nocco. Nocco Mango som den bara heter nu. Det är inget Summer Edition. Så det betyder att den försvinner några år då. När de har ändrat den. Så betyder det att de försvinner efter ett tag. Så. Nu kör vi. Nu hoppas jag inte den är sur. Två till. En tredje. Tre på fingrarna, bara för att. Den har varit, nu är den god igen. För förra gången jag drack Mango del Sol så var den sur. Men nu får den faktiskt 4,6. 4,6, men jag tycker att Black Orange är lite godare. Så. Ja, men den får 4,6. Nocco Mango är lite godare än Mango del Sol. Så. Sen kanske den blir lite surare. Efter ett tag, men den var faktiskt väldigt fresh. Och med den burken tänkte jag slänga, för då har jag två olika design på. Jag vet bara varenda lilla burk. Så att inte allt det ska vara olikt. Så det är häftigt det. Yes. Då tackar jag för den här Nocco-videon. Så kanske det kommer en review på den här lite senare. Så säger jag gilla och kommentera och prenumerera så att du inte missar nästa video. Ha det så bra. Hejdå.